Ja, jag heter Roger Andersson och jag är professor på SLU i livsmedelsvetenskap. Och som Karin har beskrivit förut så är vår roll i det här projektet att titta på kemiska komponenter i de här olika spannmålen. Och jag har fått i uppdraget här idag att förklara varför vi bryr oss lite extra om just kostfiber och fenoler i det här projektet. Jag kommer inte visa så mycket resultat, men jag ska försöka förklara sammanhanget och varför det här är viktigt. Det här är en rågkärna där man har färgat in komponenterna. Ställ dig framför den. Okej. All right. Det är bra med regissör också. Jo, det här är en rågkärna. Och den är infärgad med lite olika grejer så att det blir olika färg på de olika komponenterna kan man säga. Så det här som lyser så här vackert blått, det är alla cellväggar exempelvis. Vi har nere i hörnet så kan ni se att det är en röd fläck och det är grodden och den är röd för att den innehåller mycket protein. Sen finns det en kant som ser lite annorlunda ut och det beror ju på att de här kärnorna har ett skal som också är intressant och innehåller mycket fibrer. Och just de här blå delarna, det är cellväggarna då som innehåller också väldigt mycket kostfiber. De består i princip av kostfiber. Så det är mycket det här kommer att handla om kan man väl säga. De här olika ämnena. Så att om man funderar på vad kostfiber är för någonting så är det precis som Galia just sa att det är kolhydrater som inte degraderas i våran tarm förrän de kommer ner i tjocktarmen, då är det ju bakterier som tar hand om dem. Men det är egentligen i växten så är det cellväggar och lite andra polysaccharider och just spannmål är en jättestor och viktig källa för oss just för att i oss eller mycket kostfiber. Och det innehåller också väldigt många olika typer av kostfiber och det är viktigt, det kommer jag tillbaka till så småningom. Och i Sverige så är det ungefär hälften av intaget som faktiskt kommer från spannmål i medeltal. Så det är en väldigt viktig källa. Sen är ett rekommenderat intag här är 25-35 gram per dag. Tror ni att vi äter det? Nej, det var en retorisk fråga. Det medelvärdet i Sverige ligger jättelångt ifrån det här. Så att vi behöver verkligen steppa upp ordentligt på den punkten. Och växtcellväggarna då? Det är grunden till alltihopa. De består av lite olika lager som kan vara intressant att känna till. Längst ut då, mellan cellerna så finns det något som heter mittlamell som innehåller lite jox, men det är väldigt lite av den i spannmål så det kan man nästan hoppa över. Sen kommer det en primär cellvägg som ni ser är ganska tunn och den finns det mycket av i sådana vävnader som vi vanligtvis äter i grönsaker, alltså mjuka grejer som salladsblad och sånt va. Så där är det huvudsakligen primära cellväggar. Sen är lite hårdare delar som stammar och bladskaft och skal på spannmålskärnor till exempel. Där finns det också sekundära cellväggar. Och de kan ju vara väldigt tjocka, de kan nästan fylla hela cellen och då blir det trä helt enkelt. Så det är så det funkar. Och sammansättningen i de här primära och sekundära cellväggarna är väldigt olika. Och det är precis därför som spannmål är så bra, därför att det innehåller väldigt mycket olika kostfiber. Då. Och i de här sekundära cellväggarna så finns det en hel del annat också. Det finns något som heter lignin som är det som klistrar ihop alltihopa och gör att det blir hårt och starkt. Och det har ju växten naturligtvis nytta av. Och det är därför det finns i skalet, för skalet är ju till för att skydda fröet såklart. Och det är dessutom en väldig massa olika andra tvärbindningar mellan de här polysaccharidena som gör att strukturen blir stabil och styv. Och när vi äter sånt här som ser ut på det här sättet så upplever vi det som lite krispigt sådär också. Så att
Det har en massa finesser. Och just de här tvärbindningarna, det är där våra vänner fenolerna kommer in, därför att de står för de här tvärbindningarna och att det sitter ihop stadigt och bra. Och alltihopa det här tillsammans, det brukar vi kalla för kostfiberkomplexet. Så det består då av kostfibrerna som är våra polysaccharider i första hand och associerade bioaktiva substanser. Och det där är ju ett rätt hopplöst begrepp som kan vara vad som helst egentligen. Men i grunden så betyder det bara att om man äter saker som innehåller mycket kostfiber, då får man på köpet i sig växtvävnad som också är rik på massa annat nyttigt. Som vitaminer, ofta är det mineraler där, det är fenoler, antioxidanter och massa bra som vi sammanfattar som associerade bioaktiva substanser. Och det här är ju ett rätt knepigt begrepp i och för sig, men här är en liten lista då på sådana här bioaktiva substanser. Det kan vara, som jag sa, vitaminer, antioxidanter. Och de här fenoliska syrorna var de här som tvärband inne i cellväggen och gjorde den stabil. Avenantramider är en antioxidant som finns i havre, skyddar fettet bland annat i havre. Tokoler, det är E-vitamin, tokoferol till exempel. Fytohormoner är lite extra spännande. Lignaner finns det gott om i råg framför allt. Och det tillskriver man en del goda egenskaper i form av att det motverkar sådana här hormonrelaterade cancerformer. Det finns studier som visar att det motverkar prostatacancer till exempel. Ja, och sen har vi då det här begreppet fullkorn, och det är mycket bättre än de andra begreppen. Därför att fullkorn är egentligen samma sak som att vi äter mycket av det här kostfiberkomplexet. För fullkorn betyder ju att vi ska få i oss alla delar av de här kärnorna, alla skikterna. Och får vi i oss alla skikt, så får vi i oss alla varianter på kostfiber, vi får i oss alla de här bioaktiva substanserna och allt gott som kommer på köpet, så att säga. Och det gör ju att det finns mycket studier som visar att det finns ett samband mellan just fullkornsintag och hälsa. De sambanden är till och med ofta lite starkare än om man mäter samband mellan kostfiberintag och hälsa. Faktiskt. Ja. Och fullkorn betyder ju inte nödvändigtvis att man äter hela frön, utan det kan ju vara malt eller krossat eller flingat eller vad som helst. Bara allting är med. Då ligger jag till. Till 10 minuter. 8 minuter kvar. Ja, det är lysande. Då kan jag ta det lugnt på slutet. Det var det jag hade som mål. Ja, det här med kostfiber då. Varför ska vi bry oss om dem? Vad har de för goda egenskaper egentligen? Vad är det för poäng? Och det som jag skrev överst här, för jag tror egentligen i själ och hjärta tror jag att det är det viktigaste faktiskt. Och det är det här med fermenterbarheten. Och då ska man komma ihåg att tarmen är ganska lång. Så när det kommer ner i tarmdelen där det finns mycket bakterier, då kommer de att slänga sig på de kostfibertyperna som är godast och lättast att fermentera. Och det är ofta fruktaner, andra lösliga fibrer. Och sen gäller det att det finns någonting kvar till de bakterierna som finns i slutet på tarmen. Och därför så måste vi äta både lättfermenterade och lite mer svårfermenterade typer av kostfiber. Och just spannmål och fullkorn förser oss med det, kan man säga. Så det är en bra mix i dem. Så vi försörjer hela tarmfloran. Sen har vi den här punkten upptag av näringsämnen. Och det är ju det att när vi äter mycket kostfiber så binder ju det vatten i tarmen. Vilket gör att konsistensen på innehållet i tarmen blir lite mer trögflytande. Det får en högre viskositet, som vi säger, vilket gör att näringsupptaget blir lite långsammare.
Och om man är en gödgris så är det rätt dåligt. Om en människa så är det ofta ganska bra, för att då blir magen inte så stor. Och det där gör ju att vi till exempel får ett lite långsammare blodglukossvar, vilket är bra för insulinhushållningen i kroppen. Och det är också den egenskapen på kostfiber som gör att kolesterolhalten kan hållas i schack med det här. Där är det lite mer komplicerad mekanism, därför att kolesterolen hänger ihop med att kroppen återcirkulerar gallsalter. Vi använder ju det i tarmen, och sen i slutet på tarmen så tas det upp igen. Men om det inte tas upp igen, om det är någonting, till exempel kostfiber, som förhindrar det där upptaget, återupptaget, då går det åt kolesterol för att bilda nya gallsalter, helt enkelt. Och då minskar totalhalten kolesterol i kroppen. Sen finns det lite immunostimulerande effekter också. Det är framförallt beta-glukan som har den effekten. Och det är svårt att studera, men man har visat det in vitro i alla fall att det är så. Och sen har vi då slutligen bulk- och tarmpassage, jag kallar den där punkten för. Och det är väl det som man oftast tänker på kanske med kostfibereffekter. Det vill säga att det förhindrar förstoppning. Det gör att det blir mer fart på alltihopa genom tarmen. Och det binder vatten. Och det gör ju då att om det bildas toxiner utav fermenteringen till exempel i tarmen, så utsätts inte tarmen för det lika länge eller lika höga koncentrationer. Och då tror man nog att det är den mekanismen som är orsaken till att det kan minska risken för tarmcancer. Ja. Sen är det då nästan slut. Och jag gjorde den här bilden på lite grann utav hur man studerar det här. Därför att det som är kinkigt med sådana här studier av hälsoeffekter, det är ju att det är svårt att göra experiment på sjukdomar som utvecklas över lång tid. Cancer är ett typiskt sådant exempel. Och då måste man istället för intervention göra observation, vilket betyder att man måste ha en stor population med människor som har anmält sig till studien. Det kan vara flera hundra är ofta i en population då. Där man har data på vad de äter och hur de lever och sådär. Och sen över tid så ser man då hur stor andel av de här som får cancer till exempel. Och räknar ut sannolikheten för att en viss levnadssätt eller kosthållning ökar eller minskar risken för olika sjukdomar. Så att observationsstudier leder då till att man kan hitta samband. Men det är inte nödvändigtvis orsaken. Intervention, det är mer på kort sikt. Då har man en försöksgrupp som man ger något att äta, och så tar man blodprov eller mäter något annat på dem, och så kollar man vad som händer i princip. Och det går ju lätt då med typisk mättnad, en sån sak som man kan se vad som händer. Va? Och då får man ju fram interventionseffekter, och då har man lite bättre koll på vad som beror på vad. Sen har vi till slut då en sån här ta med hemmeddelande. Fullkorn är nyttigt. Det hoppas jag har framgått. Det var huvudpoängen. Och det beror förmodligen på att vi har en kombination av effekter på just mellan kostfiber och andra nyttiga komponenter. Och när vi väljer kostfiber, rika livsmedel, så får vi oftast en massa annat nyttigt på köpet. Och just i det här projektet då, så har vi ju valt de här två fokusen där på de bioaktiva substanserna och kostfiber. Därför att det här ger oss ju en möjlighet att studera hur Görans experiment, det här med odlingen, kan påverka de här olika komponenterna på ett bra sätt. Och om det skiljer sig mellan de här sorterna vi har också. Tack ska ni ha.